parallellt med triathlonen här så är det också en annan tävling här, för man ska leta massa skräp i viskan. Anders, startskottet har precis gått. Hur många är det som är med och gör detta? Det är lite mer än 30 stycken dykare. Så det är uppdelat i ett antal lag med 3 eller 4 personer. Och vad är syftet? Att få bort skrot och skräp från viskan då, så att det blir bättre för både miljön och för rent allmänt då, att få bort de här grejerna. Det är många som har anmält sig, förstår jag. Det är många, förra året vi pratades vid så var det många som var på gång. Har ni märkt någon, att det är mer som vill vara med? Lite fler här i år. Ungefär samma, men lite fler här i år. Det är så? Ja, det är, och vi har ju det lite större. Vi har lite leverantörer och lite sponsorer här i tältet också. Det är ju en tävling detta också. Ja, det är det. Så den som får upp mest, eller hur är det? Ja, de som får upp mest vinner. Men det är också man kan få lite stilpoäng för vad man hittar beroende på... Om det är kundvagnar, eller cyklar eller vad det är. Ja, en bil, det är mycket poäng på det. Ja, det är mycket poäng på det, om man skulle hitta det. Vad är det mesta ni hittar? Det är massa konstiga saker. Det kan ha varit ett... mycket gamla kundvagnar, cyklar och sånt. Men allting från en gammal sabel till ett ankskelett, alltså då en död anka. Ja, har ni hittat någon riktig raritet någon gång? Inte egentligen. Nej. Inget sånt riktigt speciellt. Nej. Utan det är mest skräp som folk har slängt i då. Okej, nu var det ju avslutningar igår med studenter och sånt där. Kan det ha spår med sig? Det kan det säkert ha. Det skulle jag bli nästan förvånad om det inte har. Ja, då får vi se hur detta går. Ja! Ska vi se? Basse? 77 stycken. 77 flaskor. Det är än så länge ett rekord. Är det? Ja. Men det var 3 cyklar. Basse, var det? Ja. Ska vi se, vad har vi mer? 3 stycken burkar. 3 stycken burkar. Sen får de själva föredra. Våra highlights. Skape, och då har vi faktiskt 2 stycken här. Hela brillen. Inga kundvagnar, va? Nej. Inga cyklar. Sover. Kikar har vi. Det är som skulle kunna ge lite... Ta in i munnen. Oj. Vad var det för något?
Ingen vet. Något äckligt här. Fy fan vad vidrigt. Jag fick fan vad äckligt. Jag mäter väl vikten eller något. Yes. Har du tagit med dig? Ja, jag kan fråga. Jajamän. Ja, med allt sånt. Har du allt? Jag har allting med mig. Allting med. Information. En check också. Den såg du inte. Det är faktiskt en äkta check. En äkta köpare. En halv krycka också. Har vi en halv krycka? En halv krycka. Ja. Okay. Ja, vi hade en pensionär också där försvann. Jag vet inte om någon tävling Nisse här i... Nej. Info om bortförsling i forskning. Jävligt bra. Skottkärra kommer komma därifrån. Okay. Åkandes. Så det är tips är att hugga den. Stena, tar och står för sopsorteringen. Så ni dumpar av det i containern. Så kommer de att handla om skrotet. Ja. Inklusive flaskor och allting. 72 flaskor. Måste gå så kontrollräck när det går inte annat. ₹18 är min. Jag får inte 107. 107? Får du räkna två gånger? Jag sa 107. Ja, men vi kör 107. Det är lätt. Ja. Har du räknat två gånger så måste det vara... Ja. Du tänker på att Helena är finsk. Ja. Jag räknar baklänges. 107 flaskor och backar. 102 är ungefär 70. Ja. Vill ni presentera någonting nu som ni vill lyfta äta. Fram? Ni ska äta lite ja. Det va? Ja, liten, vi har ju romantisk middag här va? Ja, det ostron och... Vad fan, jag har ju köpt på fritt. Kan jag lägga det på fritten? Inga cyklar i alla fall. Nej. Inga skateboardar. Ingen stora inga tippar, inga plånböcker. Det är ju typiskt finskt. Typ niven. Niven. Ja. Det är ju en morakniv liksom. Det går inte att ha romantisk middag utan en morakniv. Här har vi en liten fin dröm med en liten leksaksbil och mobil och ett biokort och ett kontokort kan man tänka. Det är ett Visakort. Det är ett sjukhuskort. Det är ett Visakort. Det är ett Visakort. Visakort. Det betalar jag för pinnarna. Det är en spegel eller vad är det? Ja, det där kan ju inte den senaste. Utan man druttar det. Du har ju en till här. Tuppe knivar. Men jag läste den. Jag väntar. Men det är klå med den. Det var billigt då. Det är plastigt. Är det inte direkt ur påsen sen eller? Ja det är det. Det måste ju ha väckat alla eller? Nej, vad sa du? Det måste vara poäng för. Ja! Vi får se om jag kommer ikväll. Har du haft kul? Jajamän. Bra jobbat! Då drar vi vidare. Vad har du med hjärtat? Hallå, poäng Kalle. Ska vi se. Cyklar hon ett gäng? Det är 20, eller? Så dåligt så jag inte riktigt där. Vägskylt har vi också, en vägarbetsskylt. Och en stol med hemma stol. Instruktionsanvisning. Ta stol. Ja, stol med, vill du positiva? Extremt skönt. Nej tack, det vill jag inte göra. En kandidaten. Med på i slutet. Ja, riktigt att det prislappen är kvar skulle vi gärna vilja poängtera. Adam, var är skiftnyckeln? Ja, tillverkningslappen är klar. Ja. Det var den jag hittade. Den här skiftnyckeln. Den har inte mycket igår. Han ser originalfärgen. Originalfärgen. Ja, jag har det. Vad är det för märke? Ja, precis. Är det Vacko? Är det? Den mår ju väldigt fin. Men det växer duett upp. Ja, jajamän. Klängväxter. Klängväxter. Och sen har du inte någon... En halvstubbar. Det här är någonting. Ja. Och kan jag lova. Det kan vara ett soptunna. Det kan även vara en hatt. En hatt, ja.
myggnät för folk med lång näsa. Eller hummertina. Ja. Vrakgods har vi ju hittat av. Det är ju säkert Svartek, eller? Svartek, ja. Det är ju säkert ifrån en gammal båt som har varit här på 1500-talet. Vi har ju från den här gamla kungatronen då. Några sådana här speciella bonuspoäng ni vill åstadkomma? Brandpotten. Men vi... Hur många poäng får jag om du dricker det här? Om du dricker det där? Jag vet inte om vi ska uppnå... Jag vill ha 50. Va? 500? 500, för fan. Ja, vi vill ha 500. Jag tror inte jag kommer inte komma ikväll då. Nej. Vi anser det här hälsovårdigt. Jag kan notera att jag... Ville. Ja, det går gör det. Och det går med i den stora bonuspotten där. Ja. Ja, plocka. Jag är den skiten. Ja, det är skiten. Vi tror det var sedlar först, inte. Nu var det inte ute. Nej, vad fick det? Jag tror det var sedelpunkt först. Men det såg ut som sedlar, för den låg så här i byn ute, så. Ja, och det var bara att jag blev rik. Vad tyckte du? Ja, det var några dollarskott. Men det finns ett ändå. Bankkronor gjorde förra veckan, stängde ju mycket till. Det är ju en extra poäng på, den är till och med använd. Ser du inte det här mörkt den här? Ja, extra poäng. Är det någon som har lagat något gott? Bildäck. Bildäck. Det är faktiskt väldigt fint bild, det är HK4. Ödyket, 2012. Jajamän. Det är bara att hålla på en sak. Det kan bli fint. Ja, absolut. Pripps öl. Har du Pripps öl? Nej, men från nu. Är det något som ni vill känna lite extra bonuspoäng? Provsmaka något eller så? Jag har letat efter godsaker. Där ligger någonting i den. Nötter, jordnötter, va? Det är bara grus. Jag tror jag var full först, för det tog efter. Vad är det då? Nej, det måste man ta på. Jaha. Det är det. Är det nästa gång? Nästa år igen då, eller? Jag tror det. Vad har vi nu här? Det är en gigantisk farmer market. Det skulle faktiskt kunna vara. Eller ja, en tuschpenna. Upp till lagret och konkurrera liksom. Ja, det är bra! Yes! Ja! Då så! Nu ska jag säga det jag sa innan. Då kastar vi ner det, visste jag. Nej, det är nästa år. Sportkärra hämtas bort från tältet. Ja, gott folk! Nu är det tyvärr så här att jag måste då meddela att vi ska avrunda den här tävlingen. Har ni haft det kul idag? Ja! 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 Har ni haft det kul idag? Ja! Precis! Vi på FO och även Rent och Snyggt tackar för en väl utförd städning av viskan. Har fått upp en mängd flaskor som vanligt, cyklar och så vidare och så vidare. Mördarkring var också något som vi hittade på ett ställe. Enligt utsägen. Här framför oss har vi ett välfyllt och fint prisbord från våra kära leverantörer. Som är i ordning, så jag inte glömmer någon här. Poseidon, Ursuk, Reel, Scuba Supply. Var det Stena Recycling? Det är Stena Recycling. Jag ska tjuvläsa lite på ryggen här. Jag kan visa någon nu, va? Och det kommer alltså, precis som vanligt, ni som inte varit med innan, så kommer första laget få gå in och välja ett pris. Så första laget får ett kuvert med något väldigt fint från Stena. Recycling. Första platsen i år. Tror jag till och med att de skrev på Facebook att i år ska vi vinna. Och det var väl det extra tillskottet då. Ännu mera sand. Ja, det är... Stora applåd!
hade rätt. Vi tar på oss. Det är så. Ja. Tack så mycket. De fick en hel del bonuspoäng. En mask som döks runt med. Det smakades på någon obehaglig dricka. Så att bonusen gjorde en hel del. Innehavaren av detta presentkort äger rätt till att hos Stena Line Skandinavia fritt uttaga tjänster till ett värde av 1000 kronor. Presentkortet kan endast lösas in på Stena Line. Det är två stycken. Andra platsen då. Ett lag som jag också tror har sagt att i år ska vi vinna. Lite slags på Facebook. Ja, det var tredje platsen förra året som höjde sig en placering i år. Botten uppe två. Det är ju helt imponerande. Varsågod. Ja. Ja, det var för ni två med i år. Men det här det nya QCS. Det är det behöver för min hand är så hög, står min högerhandlingssystemet. Ja, det är min nyskolan handen. Får vi väl säga att det var den absolut snyggaste presentationen. Med miljödyket 2012 skrivet med flaskor i gräset. Tredjepristagarna då, men snyggt uppdukad romantisk middag, surströmming. Jag ska ta en väska. På fjärde plats då. Ett lag som man tycker borde placera sig bättre med alla tillgångar de har och plocka utrustningsrum och grejer här och där. Pölsa! Vi får ju tillägga det att Jonsson tänkte ta livet av sig själv och dricka viskans vatten från ett glas. Viskans slam. Ja, slam. Det gör man inte för att vinna. Och femte plats då har vi bottenskrapet. Det är de absolut ärligaste dykarna idag som jag har hört talas om. De låg och tittade på en kundvagn som var utanför deras område. Och utanför deras område, där fanns inga dykare. Ja, det hade jag ju. Stor eloge till den här ärligheten. På sjätte plats då. Ett lag som fick upp någonting så jäkla udda som en lök. Som faktiskt var i bra skick också. Var bra! Heter laget alltså. Och sist då, men absolut inte minst, och bara en poäng efter placeringen ovanför, har vi snus. En person. Det är snabba och precis.